Jag tycker individen. Ponyridning. Ponyridning där borta. Gratis. Gratis ponyridning där borta. Det är gratis. Se åt mamma att ni går bort och rider ponny. Där borta vid stadshuset. Alldeles gratis. Yes. Sponsored Trolley Vis by kommunen, jag vet inte. Okej. Jag tycker vi ska spela 500 miles, okej? Okay? And see. You might miss the train I'm on. You're gonna know I have gone. The whistle's been blowing 500 miles. Not a shirt on my back. Girls, everyone, when will they?
flowers.